Marie-Louise Ekman är en konstnär som nu i snart 50 år har rört sig mellan bildkonst, film, teater och allt annat man skulle kunna tänka sig. Hon är verkligen en konstnär som genom sin produktion har berört så många olika ämnen i sitt konstnärskap. Nu visar vi egentligen på Moderna Museet en utställning med nästan 350 verk där vi också försökt samla många av de här delarna av hennes stora produktion. Utställningen sträcker sig redan från 1967 ända fram till idag och målningar som är skapade just 2017. Så det är verkligen en stor retrospektiv där vi får följa hennes konstnärskap från början och ända fram till där hon är just nu. Marie-Louise Ekman har egentligen genom hela sitt konstnärskap valt att vända och vrida på roller och relationer. Hon har valt att ställa saker på ända och ofta förlagt sina verk i en slags förhöjd verklighet. Det kan vara allt ifrån familjesituationer till hur vi förhåller oss till varandra på en arbetsplats, men också kanske maktstrukturer som vi inte ens är medvetna om, men som på något sätt tydliggörs i Marie-Louise verk. Hon gör det här genom att använda en ganska avskalad stil som hon redan på tidigt 60-tal hämtade från serietidningarna. Och när hon gjorde det så var det någonting som hände. Hon kände plötsligt att en bild kunde funka precis så. Och det där är någonting som hon har återvänt till genom hela 60-talet, 70-talet och faktiskt också idag. Ett sätt att bygga upp sina bilder utifrån berättandet. Att berättandet får veckla ut sig, eller historien får veckla ut sig i flera verk. Och vi kan till exempel i serien Hemma hos en dam följa den här blonda kvinnan som sitter hemma i sitt ganska trängda bildrum, lite inkapslad eller infångad i flera verk om och om igen, allt eftersom den här historien byggs ut. Ekman använder sig av ett galleri av karaktärer och hon menar själv att hennes bilder är helt realistiska, att det faktiskt var så. Det var faktiskt en person som spottade på marken på hennes första utställning eller någon som snodde en målning. De är verkligen byggda på verkliga berättelser, men just i den här lite tillskruvade världen som hon hela tiden använder sig av så kan kanske en fläskkorv komma till liv eller en morotsman kan plötsligt vandra ner för gatan. Och allt det här paras i Ekmans bilder hela tiden med just de här ganska trånga rummen som sätter scenen i ett vardagsrum eller på ett konstgalleri eller kanske en middagsbjudning, den mest konstruerade av sociala strukturer som vi kan tänka oss. Också i väntsal från 1971 så kan man nästan se hur det här persongalleriet som vi har pratat om nu, hur det är uppställt som på en scen eller en manege. Och det är som att de ska göra sig redo för en föreställning mer eller mindre. Kanske en cirkus skulle jag nästan kunna sträcka mig till. Och längst ner i bilden så ser vi också en liten grupp med besökare som leds runt av en visare. Och i de här världarna, och kanske också i väntsal, så är det just de här lite bortglömda karaktärerna som får komma fram. Och det återkommer egentligen i många målningar. När vi tittar till exempel på hur hon använder sig av kända seriekaraktärer som när hon tar karaktärer ur Kalle Anka, så kanske det inte är just Kalle som får träda fram, utan det är Kajsa Anka eller Minipig snarare än Mussepig. Så hela tiden finns det ett sätt att lyfta fram just de här som kanske inte alltid får ta plats. Marie-Louise använder sig ofta av återkommande färger, inte minst på ramarna. När man går ut eller runt genom utställningen så ser man ju det att ramarna har tydliga färger. De går i gult och kanske turkost. Och det här är färger som egentligen är hämtade från också Olle Bertling. Så att den turkosa är egentligen Bertlingvit och det finns en neapelgul som återkommer. Och inte minst färgen rosa dyker ju upp om och om igen. Och de här klara färgerna. Och rosa har liksom alltid följt Marie-Louise ända sedan väldigt tidigt i hennes konstnärskap. Och kanske motsatt vad man tror, att man tänker hela tiden att rosa skulle vara så där enormt flickigt eller kodat åt ett slags kvinnligt håll, så är kanske rosa färgen för Marie-Louise snarare en grundfärg, så tillvida att det är den färg som vi alla delar under huden. Det är nästan en sån här lite köttig rosa, en känsla av någonting när man har tagit bort allt det som är kläder och konstruktioner och det som vi liksom gömmer oss bakom, så är den där rosa någonting som vi alla delar.
Och därför så återkommer den också väldigt ofta i konstnärskapet. I slutet av 70-talet, eller kanske framförallt i början av 80-talet, så börjar Marie-Louise att använda sig av andra konstnärers bildrum och använda dem som nästan som landskap i sina egna bilder, där hon efteråt placerar in sina egna karaktärer och sina egna bildvärldar. Och de där rummen blir ju någonting väldigt speciellt, för det blir som en målning på en målning på en målning. Och på så sätt leker lite med de här verken som vi är vana med att se på stora museer eller inte minst i Moderna museets samling. I utställningen visar vi en stor serie verk som Marie-Louise påbörjade 2015 och som egentligen blev klar först för några månader sedan. Det är nästan 70 nya målningar som egentligen på samma sätt som Ekman tidigare hade gått in i Mondrians eller Olle Bertlings världar, så går hon här tillbaka till sina egna målningar från 1970-talet. Och när hon går tillbaka till de här målningarna nu idag, så använder hon sig av sina barnbarn som en slags muser, en slags inspirationskällor. Och tillsammans med dem så lyckas hon rumstrera om i målningarna, måla över, och barnbarnen tillåts dra penslarna med stora drag och färgfält liksom flyter ut över vad som tidigare har varit lite tajtare rumsligheter. Och en målning som striptease, som vi kanske känner igen sedan 70-talet, blir här någonting helt annat när Johan och Rebecca, som barnbarnen heter, går in och liksom kladdar över med stora stråk. Och de här stora färgfälten blir också en annan typ av mening i bilderna. De blir laddade med energier och med färger som har andra betydelser än de som Marie-Louise kanske använt tidigare. I flera rum i utställningen så har vi försökt titta lite på de delar av Marie-Louise Ekmans konstnärskap som kanske inte är så lätt att sammanfatta i en konstutställning. Hon har ju haft en lång karriär med teatern, inte minst som chef för Dramaten, men också genom att skriva och producera och regissera flera pjäser. Vad fan är det fråga om egentligen? Vad gör ni? I utställningen visar vi en film som heter Barnförbjudet, som är Marie-Louise regidebut, och den kom ut på bio 1979. Detta är sista gången. Det ska aldrig hända fler gånger. Jag lovar. Det här är för Marie-Louise en barnfilm trots titeln. Och en film där skalor förskjuts och egentligen allt kan hända. Och man skulle kunna säga att barnen är de som är vettigast i den här filmen. Och de vuxna framstår som förvirrade, vilsna, överhuvudtaget sådär vilse i vilka de egentligen är. Medan barnen istället nästan stoiskt ser på de vuxnas beteende och istället för lära sig lite sätta ner foten och hittar andra vägar framåt. I den här utställningen så har det varit viktigt att samla vissa av de här nyckelverken som på något sätt har lett Marie-Louise Ekman själv fram som konstnär, men också att samla verk som inte ens konstnären har sett sedan 70-talet. Att faktiskt visa på den stora bredd som hon har i sitt konstnärskap. Och det innefattar såklart skulpturerna, målningarna, men också filmen. Jag tror att det kan bli en del oväntade möten och en del kära återseenden i den här utställningen.